4326, bokstaven A har en vertikal symmetri, linje, och bokstaven B har en horisontell symmetri. Ange ytterligare fyra bokstäver som har en vertikal symmetri och horisontell symmetri. Ska vi titta på vertikal först. Okej, A har de nämnt redan där. B är inte det, C, E, F, G, H finns det, så jag skriver H där. I finns det också. I, J, K, L, M, så ni ser det. O. T. U. V. W. X. Ä. E. Okej. B nu då. B, vertikal. B har de nämnt redan. Jag kan använda en annan penna så att ni blir inte förvirrad. B har de nämnt redan, ja. C kan jag tänka. Ja, C. Jag vet inte med D. Jo. Kan man D. Ja, egentligen. Ja, D. E, som ni ser där redan direkt där. F gör det inte. H är också det. I också finns. Så det går att K. L, M, N. N. Går det? Nej. O. Ja, jag tror det bara Z då. Ja, nej, det är inte spegelbild. De är inte lika. Ja, X. Förlåt. Så, där glömde jag X. En sak som vi kommer inte överens med facit. Jag tittade på facit nu. Det är K här i B. Jag tycker att den är symmetri. Den... Ja, jag tycker det. Men som de har sagt där. Symmetrin är olika för olika typsnitt. Men den här som jag har använt nu, det ska vara symmetri.